Nu står 1,2 nästan. Ja, vi låter arken skjuta ner så mycket som möjligt, gör vi. Det kan vi göra. Alltså, för en Rocky tar ju ner han typ säkert runt 60%. Som Arkstolen bara får jobba med den här jävla, och skjuta ner honom. Och sen när det verkar närma sig i slutet, då är det bara att sätta in bara allt vi kan i slutet för att ta ner hans sköld och räck liksom. Ja, det kan vi. Vi kör på det. Bloody. Förlåt mig. Ja, vi ser det här ute också, gör vi ju. Ja, just det. Ja. Ja, men det gör vi så. Vi säger, men du, vi gör som han sa det. Vi väntar, vi låter Arkstolen bara jobba. Våra Arkstolen jobbar med den här jäveln, vet du. Och sen så när det verkligen börjar närma sig, när man ser det, måste vi börja skjuta ner honom. När vi ser att det ligger på den 65 i alla fall, plus i alla fall, då kan vi börja, liksom, börja ta ner honom. Liksom. Men vi försöker komma upp i 70 i alla fall innan vi skjuter ner honom, den jäveln i alla fall. Så tycker ni att jag ska ha healing? Får jag bara säga? Sorry, är det någon idé att jag byter till en powering rift så att jag kan köra den på pelaren? Alltså, och behöver ni den på? Liksom? Behöver ni den där healing eller inne på i där inne, eller? Ni gör det alltså. Ja, men vi får ju damage när dödskallen kommer på den. Jo, men det blir i alla fall. Mm. Då dör de utan att de träffar oss i alla fall, så att... Ja, ni får alltså buffen räknas ändå när skallarna träffar er. Buffen räknas då också. Gör de. Men grejen är att jag kommer förmodligen inte hinna få upp min rift en gång till. Från att jag har tagit... Skit i riften då. På Shadow. Ja. Okej, vi testar det. Men prova, men alltså det var bra att komma upp i den, pelare, jag tycker jag gjorde bra. Om jag byter pelare. Gjorde det jävligt bra damage. Alltså, efter tredje rundan så tycker jag vi kommer upp i jävligt bra damage, gjorde vi. Hade vi så förklarat att hade vi klarat vad de hade gjort. Men då, vi hade för lite buffar. Vi måste försöka komma upp mer. Då kan det gå kanske typ tre runder kanske och lite tur. Ja. Nu kör vi på. Nej, vi gjorde bra, gjorde vi. Fokus nu. Jag tycker det var imponerande, jag ska vara ärlig med det. Det gjorde jävligt. Jag tycker det gör det jävla bra ifrån oss. Nej, jag måste dra. Dra eller? Nej, alltså. Kalle stod med. Kalle stod med. Guardian down. Bloody. Jag tar. Jag ska bara ta Major. Skynda dig när de skyndar dig. Nej, det är en chockis kvar, vad eller? Ja, mitten. Ja, fan, jag inte gör det fast den är ner. Lugnt. Det var buffaren, det var bra. Det var bara på jävla mer puff. Hade vi nog klarat vad det gjort. Det här är enkelt nu. Ja. Bägare. Ixer. Solen bloody. Bägare. Yxa Micke. Yxa. Sol. Bägare Micke.
bägare. Fixa. Solen, Micke. Jag säger det här, Bloody. Bra. Det var nära. Jag var klar, eller? Där inne? Ja, det tror jag. Exakt, vänta nu bara så fort hjärnan hjälper sig upp eller börjar med Novan så upp den direkt. Och låta våra jävla fina jobba. Jag skjuter raket, ingen annan. Upp med den, fort. Låt dem jobba, Ja, jag ser, Kom igen nu för fan. Då skjuter vi. Han är nere. Mycket fick ni egentligen? Ja. Ja, bra, perfekt, Mycket bättre senare, det är 60 förra gången, perfekt, bra. Stormcaller tar alla de här nu då. Vi behöver orten. Hade 3, 2, 1, upp. Bra hörni, riktigt bra. Skjut bara, skjut bara. Mycket bättre. Ja, ah, perfekt. Det där fick ni andra runda förra gången, tänkte vi. Mycket bra, Gjorde ett andra runda förra. Det var jättebra. Ta fram. Vi var super för Shadow, den använder gärna. Vi behöver typ ett par ults här i rummet. Ja, bra Mackan. Jag super också. Det är bra. Du sparar den, Ja, det blir en tjockis i mitten där. Tjockis i mitten är död. Fan, jag måste hem. Göm mig bara när vi visar till. Bra, där är en hem. Bra spelat så länge, riktigt bra spelat. Fokus nu. Samma sak igen. Bägare. Yxor. Solen daddy. Bägare. Fick så mycket. Sol. Bägare. Hunden bladdy. Tyst nu, vänta. Bägare. Fick så mycket. Jävlar, jag måste fan sätta på en jävla. Så här som han. Sätt upp riften, Bloody. Upp riften, fort. Var beredda. Skjuta, eller?
Han är nere. Ah, fan, Arkzonen tog ner. Han sköt helt hållet för fan nästan. Beredda. 3, 2, 1, upp. Hopp av. Oj, härligt. Oj, bra damage hörni. Och fittan, börjar du vara beredda nu. Hans jävla eldsattack kanske kommer där nu, så ni får vara beredda på det. Han tänker det är livsfarligare. Ja. Ni måste vara jävligt försiktiga här nu i tronrummet här nu. Jag avstår för den delen. Han har berättat för mycket där med Sven, utan det var inte bra där. Fäller här så länge, gumman. Jag ska bara göra klart den här. Jag har den. Åh, oh, du är som den. Måste han ha sur. Jag överlever den totalen. Nej! En trorum. En trorum med pressar. Ja, pressar honom. Stod där. Stod där. Gör inget, gör inget. Tjockisar här ute också. Arvin försiktigt igen. Arvin försiktigt, försiktigt. Ja, ja. Tjockis vänster, tjockis vänster. Arvin nere. Sion ser här. Bredda nu för fan. Jag överlever det här och så fixar vi det här nu. Och akta er på hans jävla lavafack nu, så ni som är i tronrummet. Livsfarlig är de. Gå inte stilla för en fucking sekund nu. Kör vi. Sol. Yxor. Bägaren. Snyggt. Yxa. Bägaren. Solen bladdy. Bägare. Sol. Hunden. Hunden bladdy. Ta hunden, hunden, hunden. Sol. Yxor. Bägare, Micke. Jag restar dig, Micke. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Borta från dig. Oh, du din! Jag börjar nästa hälsa, eller? Härligt! Nu har vi det här. Fokus, fokus! En tjockis på vänster sida, tjockis vänster sida. Upp i rift för fan, upp i riften, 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 pop, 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 pop. Ja. Ja, då, låt dem jobba, låt riften jobba. Och så mycket jag bara kan. Ja, vi tar ner honom, vi tar ner honom. 75, 80. Ja, vi, då har vi har honom, vi har honom. Har du glömt? Akta, eller tack, eller tack, akta för den. Yes, vi är beredda nu hörni. 3, 2, 1, gå upp. Är död. Var beredd att kasta granater, kasta granater, granater, granater. Bra jobbat hörni! Snyggt! Yeah. Oh! Fan vad gött! Fan vad gött hörni! Jag fixar det inte så jävla klockrent! Klockrent boys hörni, fy fan vad gött!
Det är hur bra som helst, Danny. Grattis. Grattis, Danny. Fy fan, vad gött du gjorde det. Så jävla snyggt. Ska jag spara det, eller? Ja, det är vi sparar det. Det ska jag upp på klanus. Det ska upp. Just det här fighten ska upp på klanus. Ja, kom. Vi ska gruppbild. Spara. Ja, gruppbild. Ja, öppna upp. Skynd där, hörni. Skynd ut. Upp hit. Vänta bilden. Nej, jag kan inte bilden. Ska vi se att alla får med. Så jävla grött. Så jävla bra, hörni. Fy fan vad gött du gjorde det. Tre runder var det, va? Och så säger vi hej då, gubbar. Jag får ta filmklippet nu. Sådär.